Ja, nu är det lördag och det är många som är förväntansfulla inför morgondagens stora Vasalopp. Och det har ju varierat en hel del i prognoserna hur det kommer att bli. Man var ju lite rädd i början att det skulle komma en hel del snö under söndagen. Men nu så visar prognoserna att det faktiskt i stort sett kommer att bli uppehåll. Och därför ganska så behagligt väder att färdas stå ifrån Sälen till Mora. Mulet väder väntas dock och ett fåtal minusgrader vid starten klockan 7. Sen vid klockan 11 så kan man räkna med att temperaturen har stigit 1-2 grader. Och mitt på dagen mellan 1-3 på eftermiddagen så har vi fortfarande minusgrader i den höglänta terrängen uppåt Evetsberg. Och också vid trakterna kring Oxberg. Men när man kommer till Mora så kan man räkna med 0 grader eller någon plusgrad. Och vi kan få räkna med någon enstaka snöflinga som faller ut speciellt vid 10-11 tiden i trakterna kring just Evetsberg då. Men annars så ska det bli i stort sett uppehållsväder och en trevlig angenäm resa hela vägen 9 mil. Vasalopps-TV presenteras av Volvo, Stadium, Prime och Idrefjäll.